Ja. Vill du ha en glass? Ja, får jag en glass? Ja, du får min glass. Jag får din glass. Ja, vänta, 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 vänta. Vill inte du ha glass då? Nej. Nej. Jag vill ha glass. Jaha. Här kommer de. Ta med oss alla bollar tillbaka också. Förstår ni? Ja. Härligt gäng. Det är glasklart. Bästa gänget. Tommy Björnsson gänget där borta. Nu kör vi. Nära, nära, nära! Ludde, ner med huvudet, Ludde! Ner med huvudet! Det är bra, Ludde! Ner med huvudet! Ner med huvudet! Kör vi! Ludde! Såja, poäng till grabbarna! Poäng till grabbarna! Nära! Nära! Snurra! Lek över golf här. Rasmus, ta bort kepsen! Nära! Ja, poäng! Nej, inga poäng! Gå in, Lina! Slå mot benen då! Nära!